och välkomna till en helt ny stream. Vi spelar med Victor igen. Ja. Men jag har fixat overlay nu tror jag, om du ser det. Du ser runt om. Ja. Ja, det är det jag har fixat. Du ser. Cred till Dark Veros, det är han som har gjort det, typ. Alltså Mille. Hallå, du kan ju sätta på så här newest follower, top donation. Ja, Gillis, jag vet, jag ska ändra det. Jag ska ändra, nu ska vi se här. Söndagsångest ska jag ta. Jag hade det. Nej, jag hade det inte själv, men jag hade det. Ska se här. Vänta, vi landar inte direkt. Jag ska fixa en grej här. Ändra namnet på det. Gud vad det laggar då. Vi kanske... Där. Reese. Är det typ längst bort? Studio. Det kommer nog vara folk. Greasy. Mhm. Tror jag med. Jag landar svåraste huset typ. Oj, nu är det ledsen smiley. Oh, skit. Ja, det är redan fem stycken inne, jäklar. Ja, du går ju upp ganska snabbt. Då måste jag på notiser, eller? Nej, vad nice. De som har det är just... De som har... De som nya har... Nya heavy... Nya pappen. Nej, nu glömde jag skicka. Jag har balls, ny pappen. Det laggar lite i streamen. Mm, jag vet. Vänta, jag ska fixa en grej. Men höj, vad heter det, den där till normal. Istället, eller over normal. Jag har det redan. Men kanske är det en over grej som laggar. Jag ligger på 60, 50, ja. Kodning överraskar. Överväg att dra ner videostörerna. Eller använda snabbare. Jag har... jag vet varför det laggar. Jag har använt en för stark grej, typ, om man säger så. Den klarar ska riktigt. Du sänka? Jag ska sänka grejer. Det är inte den. Som du tänker. Nej. Jag vet. Det är någonstans där det är... Vart var det jag fixar det? Utmaning här. Där kan jag ändra den. Om jag fixar den till... Där. Så... Alla vi chillar och lootar. Det är typ bra chill. Är det folk här? Nej, nej. Så det hjälpte ju ingenting. Vad är det för jäkla kodning överlastad? Vad är det för jäkla kodning som jag överlastat då? En heavy shotgun ligger här, lila. Ja, den vill jag ha. I taket på detta huset. I taket på det huset.
är det egentligen jag har över... Vad är det jag har gjort så att den inte så den laggar? Det är någonting som den säger att jag är överbelastad typ. Har du rört den sen du streamade förra gången? Nej. Då var det jättekonstigt. Har jag fixat det nu då? Ej! Jag fixade det! Kils, eller? Jag nice. Fixade det! Åh! Oh, jag vet hur jag fixade! Åh! Oh. Mm, vad nice! Laggar det för dig? In i stream. Är det dålig kvalitet? Okej, nej, nu. Okej, det laggar fortfarande lite, men inte mycket. Det laggar ganska rejält. Gör det? Ojsan. Jag blir irriterad. Okej, nu får vi gå in igen på inställningar. Och gå in på den här avancerade. Nej, vad var det? Utmaning. Vad var det jag var inne? Ta faster. Du kommer nog inte in här, Luta. Jag hittar RPG. Vad ska jag ta RPG? Det ligger en mini. Det ligger en mini här. Nej, i Derburger, där nere. Och hemshotskanen ligger i taket på det där jättelilla huset. Stormen kommer. Är det folk här? Ja, någon sköt mig. Jag vill av. Skada. Kom in hit, jag är. Han är bäst i världen. Är han då? Jag skadar med RPG. Jag hatar han. Jag vill döda han. Så jag blir så jävla. Din stream har stannat. Ja, det är den. Jag streamar innan jag dödar han. Ja, det är han är bäst i världen. Jag hatar han. Hur låg kan man vara? Nej, jag hade en campfire och ett medkit. Ska man vara fint? Ja,
smuggla sådana. Ja. Det. Nå, kanske. Så har det så stämt. Det är sämst och bra. Ja. Exakt när du sa det så sprängde han sig själv. Han var ju bra. Ja, du kanske inte blev bra. Har du prövat? Har du tagit ingen fall med den, va? Nej. Han var ju helt surrig alltså. Nej, han var proffs och snackade om. Han var bäst i världen. Och så droppade ballangerna. Albin gör då? Ja, alltså jag måste ändra alltså. För det lagar sjukt mycket för de som tittar. Jag måste ändra det snabbt. You are gonna get sniped. Det tror jag också. Alltså jag vet inte ens om jag kan Men det lagde ju ingenting senaste gången när jag körde. Nu är jag fixad som det var från början. Nu borde det inte lagga så mycket. Nu kanske det är fixat. Eller starta om och sätt på oss vid streamen igen så kanske det blir lite jobbigt. Jag skulle testa att du startade om den och satt på. Varför kom man så himla högt upp? Jag har ändå bara två gånger. Är det folk här? Så ska jag kolla. Har du fått det? Intens. Nej, han tar en sån. Vänta, vem är it's? Vem är it's free kiss? Free kiss. Det är Milton och Hannes kan jag. Ja, han frågar om får jag vara med? Mod. Mille frågar kan man vara med? Oj. Shit, vad många. Om ni är nya på kanalen, subba gärna. Jag vill ha subs. Men det är bara därför jag streamar. Ja, det är bara. Pröv att stoppa om skiten bara. Jag flyger då. Jag är rädd för dem. Ta ju med RPG. Då är du sjuk. Ja, då får jag. Då får ni klippa. Klippa det. Jag tror inte det är någon i hela världen som har gjort det. Han tittade på dig! Smart person. Kolla nu på det här. Kolla nu på den här klatschen. Nej, oh shit, jag är rädd. Så ser du hur högt man flyger med bara typ tre ballonger? Ner. Oh shit! Släpp ballongerna för då tror han det är du.